Jag undrar vem som är med i dagens avsnitt, jag. Idag är det lucka nummer 3! Godis! Lite pippi, hon vill baka. Hon bakar kakor så att det knakar. Hon bakar stora, hon bakar små. Hon bakar några med Andreas på. Här är Afrika och här är Asien. Sitt inte i degen, Andreas! Svarta havet.